så ska vi ut på tur. Precis, för så här i sportlovstider så har många säkert fullt upp med olika aktiviteter. Det kan vara skidor, skridskor eller vad det nu kan vara. Mm, men det behöver inte alltid vara så komplicerat eller kosta en massa pengar hem för den delen. För ibland räcker det bara att packa en liten matsäck och bege sig ut. Eller vad säger du, Caroline? Eller hur? Ser ni hur mysigt jag har det? Det är helt tyst här ute. Så himla vackert. Lite kallt är det, men det gör ingenting. För Elle, hon har gjort upp en eld. God morgon. God morgon. Jag har inte druckit något kaffe än. Vilken tur att vi precis har satt på en panna. Eller hur? Du får berätta här. Nu ska vi koka kaffe över öppen eld då. Ja, precis. Kokkaffe som det ju kallas. Men jag menar på att man absolut inte ska koka sitt kaffe. Nej. Så idag ska vi göra det okokta kokkaffet. Ja, nu får du förklara mer. Vad menar du? Nej, men så här är det. I kaffe så finns det ju massa smak- och aromämnen som är värmekänsliga. Ja. Så att när man kokar upp kaffe så försvinner mycket av det aromatiska goda. Och det man har kvar är massa bitterhet bara i princip. Så det ska ju bara sjuda kanske? Ja, precis. Det ska ju vara under kokpunkt. Om du tänker typ en espressomaskin så är det ju vattnet är ju då även om det är 90, 93, 95 grader max kanske. Mm. Så det gäller att hålla det under kok, inte som folk brukar att man kokar upp tre gånger och tar av och tar på. Men hur ser man då vad det är för temp när man är ute så här och inte kan tempa? Det undrar jag också. Det finns ett sätt nämligen. Man kan följa det skummet som bildas när man har i kaffet. Så man har i kaffet i kallt vatten, kokkaffet. Och sen när vattnet värms upp och kaffet sjunker ner så bildas, som du ser, det som ett espressoskum, ett tjockt härligt skum här. Ja. Och det skummet ändrar färg. Ju varmare kaffet blir så blir skummet lite mörkare och så blir det lite melerat. Men hur länge har det hängt på här nu? Är det liksom dags att vi kan ta en kopp eller måste det hänga lite till? Nej, inte riktigt. Jag tror att vi ligger kanske på 22 grader. 22 grader, ja, då får jag vänta ännu längre. Men det som är att man får följa, det är lite meditativt faktiskt och lite rökigt. Men man får kolla på det här skummet och följa färgen. Att det blir mörkare och man swirlar lite grann så här. Okay. Man blandar, man ska inte peta med några skedar och grejer, utan man swirlar på det här viset. Men då helt enkelt får vi vänta till det här skummet har den perfekta färgen. Så är vi tillbaka om en liten stund och då ska vi göra en efterrätt också. Som passar utmärkt med dagens första kopp kaffe. Ja, men tack Caroline. Och vi hoppas att hon har fått i sig lite kaffe. Har du det? Men de säger ju att morgonens första kopp, det är den viktigaste. Så här kommer den då. Kokkaffet. Ah! Jättegott ju. Ja, det blir ju så otroligt mycket mjukare och mer aromatiskt och mindre bittert och surt. Ja, jag behöver inte så mycket mer bittert. Det klarar jag så bra själv. Vad ska vi äta till här då? Ja, så idag ska vi göra en väldigt enkel dessert över öppen eld. Man behöver tre ingredienser. Mm. Smördeg på rulle. Färdig smördeg. Färdig smördeg. Yes, perfekt. Chokladsås. Vaniljsås. Perfekt. Så det man gör är att man rullar ut den här degen. Och så skär man upp den i små kvadrater så här. Mm. Så har vi förberett en grillpinne. Den har du tält på, ser jag här. Ja, precis. Man tar av barken här och så har man den. Den är inte vass som en vanlig korv utan platt. Och lite tjockare än vanlig grillpinne också. För att vi ska nämligen fylla den här degen, den här croissantdegen sen med det här göttiga som jag har på sidan. Så du ska rulla på den där? Precis. Så det är som lite tunnbröd typ? Lite som pinnbröd fast, håll i här ska vi se. Ja, visst. Lite som pinnbröd fast lyxigare och godare kan man säga. Så oj, då fastnade jag. Tar man så här. Så rullar man på den. Ska det vara ganska tajt eller? Ja, rätt så tajt. Och sen lämnar man lite plats här uppe. Nu är det lite kallt, va? Är det kylan som spökar? Det gäller att man har varma händer. Och här uppe så ska vi ju lämna lite plats så att vi kan baka ihop den här. Det är ju enklare att göra den när det inte är minus 10 grader, yeah. Men det här går ju väldigt bra ändå faktiskt. Och det viktigaste här egentligen är ju att man bakar ihop den här med en varm hand. Så att den liksom sätter sig? Ja, och att alla de här skarvarna försvinner, för annars har den tendens att öppna upp sig när den sen bakas över elden. Så nu ska vi gå och lägga den här över elden då? Precis, så då, det man gör då är att man grillar den här.
inte i direkteld utan över kol bara. Ja, men för precis, det ser man ju här att det har så blivit lite bra glöd. Man får bara snurra den så här. Men hur, alltså, det här är ju då givetvis istället för ugn. Ska den bli bara lite brun eller ska den vara helt färdig? Eller vad, ja, så det här vad kan är man ju hålla utkik efter? Det här är samma deg som man använder när man gör croissant. Och du vet, de fluffar upp sig. Den här degen består ju av många lager. Så att den fluffar upp sig och blir lite fluffig och frasig, så att säga. Och då blir den också enklare att ta av. Och som av en händelse så råkar vi faktiskt ha en färdig här. Nämen! Vilken tur vi har. När man har suttit i 10 minuter så här och grillat på den här så blir den så här fin. Och då är den färdig då, så är det väldigt lätt att ta av den. Den bara glider av. Så, wee! Och då har man skapat ett litet hål där, va? Ska vi gå och fylla den där? Fylla med göttiga grejer. Den där ser ju jättefin ut. Så nu är den lite som en... Det blir som en croissant, kan man säga det? Ja, precis. Det är som en croissant. Precis. Och det är ett lock här, så det kommer inte rinna igenom. Här, och det är det. Har man gjort ett bra jobb så är det inga hål i botten heller. Annars blir det sörligt. Så det man gör då är att man tar en... Oj, en rejäl chokladsås. Ja, det är bra. Hela vägen. Du aldrig får för mycket choklad. Och sen är det ju meningen att man ska ha ett litet hål där. Ja, så man får skaka lite. Skaka lite och så i med vaniljsås här. Vi är lite snuskiga den här morgonen. Ja, det går så bra. Kan det vara. Det är lilla lördag. Yeah, baby. Nu. Nu. Så nu har vi alltså den här fylld med chokladsås och vaniljsås. Vaniljsås. Okej, men och nu börjar det rinna här. Oj, jag bara kör. Nu kör vi. Väldigt, väldigt gott. Jag är väldigt glad att jag inte hade handskar på mig, för det rinner lite här. Men vilken tur att vi är ute. Jesper och Saraya, jag tycker ni ska ta med kidsen ut i naturen och göra exakt det här i helgen. Det var väldigt gott. Ja, det är väldigt enkelt. Det ser så gott ut. Tack snälla Caroline. Ja, det ska vi. Ut på tur. Tack snälla Caroline och Elle. Ja.